Jag tror faktiskt det är någon gång i mitten på kring 2004, 5, 6 någon gång som jag faktiskt började tänka på detta. Lite efter att ha spelat på flera större orglar, medeltonstämda instrument och så. Jag har ofta känt problematiken med platssituationen. Att det är ganska svårt att finna plats för många musiker uppe på läktarna. Även om det är det ideala instrumentet att spela med en stor orgel, så vill man ändå ha kontakt på något sätt. Och det, den situationen har man på vissa ställen, men inte överallt. Och då känner jag, kan man skapa den här illusionen av ett större instrument som man ändå har nära, mitt i ensemblen? Det är en aspekt på det hela. Sen tänkte jag att det här är ju precis så som jag har tänkt hela tiden. Att man vill ha cembalon på scenkanten med publiken bakom sig. Cembalon nära första violinisten och nära ensemblen. Medan orgen klingar bakifrån i ensemblen mot publiken. Inte som ofta händer det då att man ställer någon liten kistorgel på golvet som klingar på golvet åt fel håll. Och hade den klingat åt andra hållet så klingar den inte bra heller, för då klingar den rakt ut i publiken. Den ska vara bakom ensemblen. Nej, jag tror att det kommer bli helt fantastiskt förstås. Det är min målsättning. Och att det kommer att bli att jag med hjälp av mitt spel på cembalon kan ha en nära kontakt med första violinisten som står nära och spelar. Första violinisten leder ensemblen med sin musikerna med sin stråke. Alltså i England talar man om conductor, det är han som sitter och spelar. Och han leder, har i första hand ansvar för sångarna. Medans kommunikationen mellan the conductor and the leader som spelar fiol är jätteviktig. Och the leader leder orkestern. Ja. För det är jättelätt att se en stråke, hur man ska spela. Och rent tempomässigt. Och då tror jag att, och det har jag försökt praktisera. Men jag har aldrig fått med mig både orgel och cembalo. Men här finns det en möjlighet nu att få det. Och det känns väldigt intressant.